Hej! Tjena! Läget? Oj. Det är bara bra. Välkommen. Tack så jättemycket. Hur är läget? Det är bara bra. Själv, hur är det med er? Det är fint. Vi mår bra, tack. Härligt. Kan du inte berätta lite om dig själv? Ja, mitt namn är Julia. Jag är 24 år gammal och kommer från Stockholm. Var i Stockholm? Förlåt? Var i Stockholm? Från Haninge. Haninge? Vilken del av Haninge? Handen. Där har jag också bott. Va? Har du? Släpervägen. Nej, du ska. Okej, vad sjukt. Jag har det. Precis framför Vikingaskolan där. Jag gick i skolan där. There you go. Wow. It's meant to be. Yeah. Verkligen, verkligen. Söderort. Okej, men vad ska du sjunga för oss idag? Yes, idag ska jag sjunga Love on Top utav Beyoncé såklart. Så, yes. Okay. Kör hårt. Ja. Lycka till. Tack, tack. Honey, honey, I can see the stars all the way from here. Can't you see the glow on the window pane? I can feel the sun whenever you're near. Every time you touch me, I just melt away. Now everybody asks me why I'm smiling out from ear to ear. But I know, oh, nothing's perfect, but it's worth it. Group of tears. Finally you put me first. I'm sorry. Baby, it's you. You're the one I love. You're the one I need. You're the only one I see. Come on, baby, if you. You're the one that gets you all. You're the one I can always call. When I need you, make everything stop, hey. Finally, you put my love on top. Tack! Jättefint. Nervös. Ja, du har fin ton, alltså. Väldigt fin tack, ton. Tack, tack. Det här är inte så lätt låt att sjunga, eller hur, Fredrik? Alltså, det här är också så här, på en svårighetsgradskala från 1 till 10. Definitivt en 11, alltså. Det här är så svårt det går. Verkligen. Men jag tyckte du, i början så hände lite grejer. Du kanske var lite hes och lite nervös och så där, men efter ett tag när du kom in i det och andningen började funka, då satte du de där svåra tonerna och det svängde, tyckte jag. Verkligen. Okej, men då röstar vi då. Jag röstar ja. Du har en jättehärlig röst, verkligen. Unik för Sverige. Tack. Så jag röstar också ja. Tack. Jag tycker att du kan hjälpa mig att förverkliga en dröm som jag haft länge. Och det är att visa världen vad. Ja, vad vi har gjort den här och vår historia. Och det skulle vara ljuvligt för mig, så jag säger absolut ja. Grymt! Tre ja! Oh my god! Varsågod! Wow, tack så jättemycket! Tack. Ska man skaka hand? Absolut, en kram. Grattis! Tack så jättemycket. Tack. Så gör vi en sån här också. Bam. Yes. Tack. Är det bara... Tack. Ja, vi ses på slutaudition. Det gör vi. Tack ska du ha. Tack. Slutaudition.